har varit där tre gånger för att göra olika övningar och fortsätta göra dem, men det gick inte. Jävlar. Första gången jag var där, då kändes det okej så här när jag stod där och gjorde dem där. Ja. Men dagen efter, fy helvete. Så då gav vi hon upp och så då gick vi och remitterade mig för magnet eller ultraljud. Ja. Ja, så här nu får vi se vad som händer. Jag kommer inte att kunna filma så mycket. Nej, det förstår jag. Jag kan inte hålla kameran så högt upp. Jag kan hålla filmen, men jag håller den längre ner.